Så, jag hoppas ni hör mig. Då var vi i sal, det är inga studenter här idag, men ni är välkomna nästa vecka. Det kanske var lite kort varsel den här gången. Så vi ska väl försöka vara här i sal. Jag hoppas att smittotrycket håller sig nere och att ja, allt blir som vanligt. Det brukar gå att hålla hyfsat bra salar. Vi försöker vädra och sprita och allt vad det går. Så vi får hoppas på det. Har man minsta symptom så stannar man självklart hemma. Vi kommer alltid ha det här. Även om vi skulle ha suttit allihopa här i sal så hade det spelat in ändå. Det brukar vara så bra att ha i efterhand då. Så idag är tanken ju det är vecka 6 i kursen. Så det är sista veckan där vi jobbar med kursmoment 2. Vi har ju inlämning av den på söndag borde det vara. Jajamän. Där vi idag ska lämna in den här en applikation i molnet där vi har driftsatt den och inlämningen blir då en länk till den driftsatta varianten någonstans notnamn.azurewebsites.net och sen en inlämning på den här texten som vi då ska skriva ihop där vi har de, ja, vad är det, 5-6 frågor som vi ska jobba med där. Och tanken är då att ni gör det. Ni kan göra det i par eller ni kan göra det ensamt. Alla gör en inlämning oavsett. Och så gäller det för kursman 3 då. Och det viktiga är då att man har gjort själva frågorna individuellt. Man får självklart ha jobbat gemensamt med koden. Men frågorna svarar man på individuellt. Då jag vill kunna bedöma att det faktiskt är ni som har gjort jobbet och det är ni som får ett individuellt betyg i slutet. Det är inte så att ni får ett projektbetyg även om det bara är G som ges i den här kursen. Idag är tanken att vi ska titta lite på de felsökningsmöjligheter som finns i Azure Cloudet. Vi ska även titta lite på hur man skulle kunna jobba mot ett annat API. Jag tänkte att idag skulle vi ta en liten titt på GitHubs API och hur man då kan använda sig av ett API för att hämta lite data. GitHubs API är ju väldigt, väldigt stort API. Så därför så tycker jag att det hade varit säkert intressant för er att jobba lite med det. Med tanke på att det finns så extremt mycket data där. Och det är en del av er utbildning att ta väldigt mycket data och göra lite intressanta saker med det. Det kan ju vara statistik, det kan vara olika tillämpningar, det kan vara olika säkerhetskolla eller liknande då i det API. Så jag tänkte kort visa hur det ser ut ett API på riktigt då. Inte bara det här lagra API som jag har skapat och som jag har väldigt stor kunskap till, men ett API som faktiskt är ett API från en väldigt stor organisation och hur man då kan använda sig av det för att titta lite på de olika sakerna som finns då i ett sånt här API. Men först tänkte jag att vi skulle hålla på med det här lite med felsökning då. Så jag öppnade upp Visual Studio Code. Jag tycker att det är faktiskt det trevligaste sättet att kolla lite på vad man liksom kan se för olika felsökningsmöjligheter då. När vi driftsätter vår flaskapplikation här i Kursman 2, eller till dels även i Kursman 3 då, så driftsätter vi det som en Docker-container utan att vi egentligen gör det. Och i den Docker-containern så körs en programvara som heter Unicorn. Så kan man söka på. Unicorn är en VSGI HTTP-server heter det. Och det som den gör det är istället för att köra den här utvecklingsservern som vi använder när vi jobbar mot när vi utvecklar vår applikation. Vi är vana vid det här med att vi skriver flask app eller lika med app och sen flask run och sen kör igång och vi kör igång på 5000. Istället för att ha den så har vi den här Unicorn som då är en sån här Python VSGI server och det som händer då är att den tar emot förfrågningarna. Så till exempel om vi skulle gå till den här unique routern så tar Unicorn emot den och sen skickar den till Python-appen som ligger och körs på något sätt i bakgrunden. Då. Det kan vara bra att veta. Igår var det till exempel ett problem för en student där man hade kört igång flaskappen och det ställde till det när man skulle göra den här. Eller när man körde igång
flaskappen på port 5000 så ställde det till för den här Unicorn-instansen som då inte ville funka riktigt. Så därför så se till att inte köra till exempel app run längst ner i koden i det här kursmen i alla fall när vi gör en sån här Unicorn. Det ligger en sån här Unicorn-server emellan. Så vi har alltså en flaskapp och en Unicorn-server inuti en Docker-container. Inte en Docker-container som vi satte upp, precis som vi ska göra i Kusman 3. Men en Docker-container som Azure fixar för oss. Fördelen med en Docker-container, som vi kommer lära oss om 2 veckor, borde bli, när Oskar ska komma och berätta lite om det, det är att precis som det var en virtuell maskin som vi körde innan, så är det lite åt samma hållet, att vi har en skyddad skal som inte påverkar resten av den datorn som den då ligger på. Och vi kan ha lite möjlighet för att skapa olika miljöer på samma dator, precis som vi gjorde med den här virtual machine. Så det brukar jag kalla det en Docker container, så en container som vi har en liten sandlåda där vi kan leka i. Men låt oss ta en titt på hur det ser ut i Azure-fliken då. Jag har ju lite mer här ni. Jag har ju förra årets kurs och jag har en annan kurs som jag ger och sen ett projekt som jag och en annan lärare ger. Men ni får ju upp den här app-service som heter DV1615V22LP3. Och sen börjar ni få upp alla era olika services här. Jag väljer väl att ta min här då. Ska vi se. Och egentligen det som man kan göra här är, ja, för det första man kan ju gå och titta på Browse Website. Se så att allting fungerar, vilket vi väl får hoppas på. Det kan ibland ta lite tid att kicka igång dem. Vad bra, den fungerar inte. Härligt. Egentligen precis så som vi vill ha det just nu. Så antingen så kan man gå till Diagnostic Resources som ju då finns någonstans inne bakom skalet då i den här portal.azure-websites eller portal.azure.com. Eller så går man hit och tar logs. Jag tar en liten stund att ladda alla olika loggar här. Även att logga in här och titta på alla de här resurserna. Så man kan ta en titt här och se. Har vi haft uptime eller har vi inte haft uptime och liknande. Men låt oss gå till då vår logg här. Antingen så kan man connecta sig till logstreamen. Det kan vara bra om man har något fel som kanske inte beror på att den inte startar igång. Men att man ser resultaten. Blir inte riktigt som man förväntar sig. Och logstreamen är då för varje request vi får in. För varje förfrågan vi får in till servern. Så får vi då en rad här. En rad här då i outputen då. Så den håller på att restarta här och laddar vi om applikationen här då. Så börjar vi, det fick vi då inte, det var lite konstigt. Borde vi få ett svar här då. Men de apparna som jag egentligen tycker är mest intressanta att titta på är det som finns här då. Och det är då här, de här Dockerlogs. Och här när man väl har laddat då Dockerloggen så ser vi vad det är som händer då när vi då driftsätter då den här flaskappen som vi har driftsatt då i molnet. Vi ser att den ligger
någonstans där. Vi ser att vi har en... ja, det här är... Det var inte den jag ville titta på. Jag tror jag hade en annan. Ja, det här spelar inte stor. Den här lockerfilen, dockerfilen som vi har här, är ju då med en docker-applikation. Men det är ungefär samma som hade, så här hade det också sett ut om vi då inte hade driftsatt en docker. Men vi kan väl, det här var ju onödigt, vi tar bort den här delete. Och driftsätta en riktig istället. Det här var ju onödigt. Så. Jag bara tittade kort i morse att men den där så har jag varit. Vi driftsätter den i den här. Vi skapar en ny där av flask. Den heter weak fork kan vi kalla den. Ja, det den kanske heter. Där var den ju. Vad bra. Där hade vi den istället. Förlåt att jag är himla förvirrad här. Så. Här var den. Så, vecka 4. Här har vi ju den här flaskapplikationen som faktiskt fungerar. Och det ser vi då. Hello world. Ja, det fanns ju några andra. Det fanns väl another. En another route och en JSON route tror jag. Fanns inte JSON. Ja. Det fanns en. Här kan vi då se de olika loggarna som vi vill titta på. Så vi har då vår logstream. Och här ser vi ju då de olika förfrågningarna vi har fått in. Vi såg ju att den senaste var i, borde vara idag. Och där ser vi då den senaste loggen. Vi får in att det var en HTTP-request på get.json. Vi får tillbaka 200 svar, det gick ju bra. Ja, vi ser att det är någon som är på någon macOS-dator, det var jag då. Och jag använder Safari webbläsaren då. Så det här är ju logstreamen och här kan man även se om det är något som då går fel. Det finns lite olika loggar. Här då, och där har vi ju då den här default docker-log som jag pratade om och var inne i för den andra. Så här ser vi de här. Men... Här ser vi docker-log då och default docker-log kan man använda. Vi ser här där vi har en container. Vi vill ha den startaren för sajten. Vi vill ha Vi ser även det kommandot som används för att köra den här Docker-container som ju inte är något som vi startar igång med något som Azure startar igång för oss. Då. Vi ser att vi ska ha port 8000 utanför och port 8000 inuti den här Docker. Det är något mer vi kommer att titta på nästa vecka. Och den är då uppe. Men se den när den startar igång. Det är de här logstream-delarna som jag också har tittat på innan. Här är de då uppdelat då i de requests som man
annars kan se i logstreamen under trace då. Där får man då varenda enda request uppdelat för sig då i lite mer, vad ska vi säga, detaljerat format då. Så när vi felsöker, öppna upp Azure-fliken, kolla främst då under default log. Man kan även koppla upp sig mot logstreamen och se om det är något som blir knasigt eller blir bra. Och jag skulle säga att dockerloggen är bra. Där ser man ofta om det har gått fel när man installerar ett modul. Ofta har problemet varit att man på något sätt har skapat en fel requirements.txt-fil. Ett vanligt fel har ju varit att man inte har gått in i sin virtual environment innan man skapade requirements-filen. Då får man alla globalt installerade moduler. Så där kommer pandas, så det kommer MySQL-databaser och allt möjligt annat in. Och där kan Azure då ha problem med att installera då de paketen. Och det är därför det blir fel. Ibland har det varit att man har saknat requests-modulen och den kan då inte hitta den. Och där var det ju att man skulle under application settings lägga till den här SM do build during deployment. Det ska vara true. Man kan antingen lägga till den här genom att add new setting, eller så kan man göra det via portal.azure.com, vilket det finns information om då i guiden då. Så när vi jobbar med våra applikationer i Flask så är det en stor fördel att allt fungerar lokalt för det första. Det är väldigt mycket svårare att felsöka när vi har jobbat med det eller när vi har pushat upp det i Azure Cloudet och det är driftsat där. Där är det ett steg till som gör att det blir väldigt svårt att felsöka. Ett sätt kan också vara att man tar den koden som man har jobbat med och sen skapar man en ny mapp och på lokalt på datorn då. Och sen försöker man installera från då den requests-filen som finns där. Så man tar app.py, request.txt, skapar en ny katalog, skapar ett nytt virtual environment och sen installerar man då från den här requirements.txt. Då har man liksom tagit bort alla beroenden som finns i den originala mappen, vilket gör att man ser ungefär så som Docker eller Azure i det här fallet då, och den Docker-container som startar skulle starta igång din applikation. Så det kan vara ett sätt att testa om man tycker att man gjort allt rätt men att det ändå inte funkar när man driftsätter. Så tar man app.py och eventuella andra Python-filer som man använder om man har delat upp det i olika moduler. Tar man requirements.txt så kommer man in, skapar en ny katalog, kopierar över filerna, skapar en ny virtual environment, installerar från requirements.txt och startar igång applikationen. Vilket kan vara ett sådant sätt att ta bort beroendet av den mappen som man stod i innan då. Vilket ibland kan ställa till. Så det var mina tips för felsökning. Jag ber om ursäkt för att det var väldigt rörigt i början. Jag kollade lite snabbt i morse och tyckte att jag hade koll. Men det verkar inte som att jag hade det i alla fall. Men det som man vet, som ni vet, det är att vi kör igång en Docker-container. Den Docker-containern har installerat Unicorn i och med att den fattar att det här är en flaska. Och vi kör det via Unicorn-servern. Så vi ska till exempel inte se 5000 här. Vi kör alltså inte igång den här utvecklingsservern. Vi kör det via den här Unicorn-servern. Andra delen idag som jag tänkte vi skulle gå igenom var det här med GitHubs API. Så söker vi på GitHub API. Så. Lite väl stort kanske. Så. Så är när man skapar ett API och även om ni någon gång skulle skapa ett API, se till att göra bra referensdokumentation. Det är typ omöjligt att använda ett API om man inte har bra dokumentation. Så det kan alltid vara bra
att starta lite med en sån här Getting Started with REST API. Så låt oss se vad de menar med det här. Och låt oss gå till terminalen. Det är ju det de tycker verkar vara det smidigaste sättet att göra det på. Och använda ett verktyg som heter Curl. Det är ett verktyg som faktiskt har utvecklats i grunden av en svensk, vilket är väldigt häftigt. Det används oerhört mycket som sätt att hämta olika webbplatser eller API någonstans i bakgrunden på andra applikationer. Så det ligger som ett lager någonstans längre. Så vill man titta på det så söker man på curl eller curl. Och det kan vara trevligt att liksom titta på sådana här paket som man hämtar olika data med. Det är väldigt spännande projekt det här, kan jag tycka i alla fall. Så vi tar väl och ser om vi kan hämta en användares GitHub-profil. Och vi kan väl leka lite med min GitHub-profil. Och här har vi då min profil, mitt loginnamn, mitt ID, min avatar, lite sånt. Vem jag har, sen hur många publika repon jag har och hur många publika gists som jag har, som det heter. Det är där man har såna små små kortsnuttar som man kan återkomma till. Sen kan vi se hur många followers jag har och hur många som jag själv följer då på GitHub då. Ja, det var ju inte så intressant kanske, men låt oss ta en titt på vilka repos jag har då. Vi ser de olika programmen jag har då. Vi tar så här. Ska vi nu flytta oss upp där. Och sen jobbar vi på här. Så mitt användarnamn är Emil Folin och Emil Folin då. Och sen kan vi skriva in ett lösenord då. Så jag plockar fram min lösenordshanterare. Kopierar mitt lösenord. Och då fick vi upp precis samma som innan, vilket ju känns rimligt. Det vi även fick upp var då header-informationen i vill ha till i flaggan. Men om vi då istället säger repos efteråt och återigen lösenordet, så fick vi upp ganska mycket mer information då. Så vi får ju upp alla de repon jag har då, som det heter, på GitHub. Och här finns ju då alla URL, alla likes, alla issues, alla forks, allt som finns på GitHub då. Och jag kan ju tycka att sån här information hade det varit väldigt intressant att liksom skriva ett exjobb om, eller skriva någon form av, om ni ska ha något fördjupningsarbete under tiden. Alla open source projekt med över 1000 stjärnor, hur många issues har de till exempel? Där har vi ju massor med information som man som data scientist skulle kunna titta på. Vilka organisationer på GitHub, vilka open source projekt behandlar sådana här issues snabbast? Hur ser vi på säkerhetsrisker med att inte behandla issues och så? För att vi ska få en liten översikt över det här så tänkte jag att jag kunde introducera ett litet annat verktyg som heter JQ. Och JQ är då ett verktyg för att behandla JSON. Det här är inget som ni överhuvudtaget behöver i då kursen, men vill man titta mer på JSON så är JQ på något sätt ett
oumbärligt verktyg då i den här sammanhangen. Så vi kan skriva in att vi vill ha copy, vi vill ha all data, det betyder den här punkten då, att vi vill ha all data som kommer. Jaha. Jag förstår inte alls varför det här ska... Det känns ju jättekonstigt. Ska vi ha det precis tvärtom här då? Kan inte vara så. Ja, det som jag egentligen bara ville ha var att vi skulle ta data därifrån och sen föra det vidare till en fil. Men vi gör det väl på det sättet att vi istället, så vi har sett att vi när vi skriver pip freeze så skriver vi ett sånt större tecken till requirements. Vi kan göra samma sak här. Att vill vi ha all den här JSON-data från mina repos till en fil, så kan vi göra det på det här sättet. Så slipper vi också skriva in lösenordet varje gång. Och vi borde ju kunna döpa om repos från repos.txt till repos.json istället. I och med att det är json-data. Och då kan vi göra repos.json. Pipa, det vill säga vi tar innehållet eller det outputen som kommer från det kommandot och föra vidare till nästa kommando. Cut. Jag är genomförvirrad idag, verkar som. Jag tror jag vet varför. Vi hade ju den här i-informationen då i början. Jajamensan. Vi hade den här header-informationen, den vill vi ju inte ha. Så vi skriver över filen igen. Sista gången förhoppningsvis. Så. Och då fick vi då ut allt, men på ett litet mer formaterat sätt då. Men låt oss då ta och skriva ut namnet för alla då. Det kunde vi inte då. Vi ska se om vi kan. Name. För det. Så. Så vi har alltså att vi för arrayen av repon vill plocka ut alla namnen då. Och vi fick då de 20 första repon då. Verkar det som här då. Det spelar inte så stor roll. Man kan säkert söka efter fler repon eller ta nästa sida som det brukar heta där, någon form av pagination. Vi skulle kunna plocka ut nummer 1 då. Se vilka som finns för den. Och vi kanske vill ha någon form av issue count då.
Open Issues heter den. Så precis som vi gjorde här så vill vi ha då Open Issues. Och då får vi då en lista på då de Open Issues som finns där. Som ju på något sätt hade varit intressant att de börjar titta på vilka issues har vi då i det här fallet för det här repot då. Vilket ju känns väldigt mycket med 23 issues då. Men ja, det här är ju ett exempel på hur man då kan jobba med JSON-data från ett öppet API som finns mitt ute på internet. Och man brukar ju jobba med det här som med hjälp av då någon form av JSON-data, det är ju det som det här resonerar. Och där kan då JQ vara ett sätt. Men vi kan ju även till exempel titta på olika graphs. Hur vill vi jobba med det? Hur vill vi jobba med pagination som vi ju upptäckte att det verkar ju vara så. Och så vidare. Så man kan ju jobba väldigt mycket med sådana här API. Det finns tusentals APIs ute på internet som där man gratis i många fall kan hämta jättemycket data ifrån och börja leka med på alla möjliga sätt. Vilket jag kan tänka mig kan vara intressanta saker för er att göra där bland annat det här GitHub-API:et eller Twitter-API:et eller Instagram-API:et eller olika nyhets-API:er. Det kan vara väldigt intressant att jobba med för att kolla uppdateringstakter eller vilka repon som i det här fallet har de flest issues eller hur man snabbt man stänger olika issues och liknande. Så allt som är viktigt finns allt som oftast till exempel i dokumentationen. Och kommer ni i en sits någon gång en dag och ska göra ett eget API för någon form av plattform som ni jobbar med, se till att göra en bra referensdokumentation. Det kommer alla användare av API tacka er för oerhört mycket. Speciellt inkludera exempel. Det här var vad jag hade tänkt säga idag som skulle spelas in. Nu blir det dags för lite frågestund.